Nej men tjenare! Välkommen tillbaks till serien Prata om film, kärs program. Ja, då kör vi. Den här gången ska vi prata om Pingu. Då kör vi. Ja, nu kommer en ladda grej fram. Jaha. Okej, då kör vi. 94% gillar att TVC från Googles användare. Översatt från engelska. Pingu är stop motion TV-serie för barn skapade Oddmar Goodman och Erik Brugeman som utsprungen sändes i Schweiz, tror jag. Men bytte till Storbritannien år 2003. Okej. Återupp blir en serie. Den tillverkades ursprungligen från 1990-talet till 2000-talet. Och den schweiziska företaget The Pegos Group för SF, jag vet inte. DR i Schweiz. Wikipedia engelska, okej. Antal avsnitt, 156 avsnitt. Jag visste inte att det fanns många avsnitt. Första avsnittet, 28 maj 1986. Då var inte jag född. Skapade av Ottman, Gundman, Erika, Brugeman, Chase, Katio. Antal säsonger, 6 säsonger. Längd per avsnitt, 5 minuter, 25 minuter och allt. Det fanns både 5 minuter och 25 minuter. Specialavsnitt då. Ja. Och sen har vi lite bilder på dem. Ja, så är det. Så här står de ut till exempel. Klassiker. Det är ett väldigt klassiskt program. Pingu är väldigt populärt. Ja, i Sverige också. Ja, och bild nummer 2. Jag vill visa lite bilder också. Ja. Lite Fanta dricker jag. Jag är inte sponsrad av Fanta. Nej. Och tar vi sista bilden. Och här är då Pingus mother. Alltså mamma då. Ja. Så är det. Som håller på kablan. Någonting deg, jag vet inte. Nej. Ja, men då får jag som vanligt tacka för er som har tittat på den här videon. Säga gilla och kommentera. Och prenumerera. Prenumerera och dela. Så ni aldrig nästa video. Ha det så bra. Vi ses. Ha det så bra. Vi ses nästa video. Hej då.